Ja, god afton och varmt välkomna till denna debattkväll. Är alla på plats? Inte riktigt. Denna debattkväll arrangerad alltså av Sans magasin med anledning av vårt alldeles färska temanummer om medicinsk etik. Jag heter Sara Larsson och är redaktör för Sans, och jag är väldigt glad att detta samtal blir verklighet. Just den här formen, samtal, dialog, diskussion, debatt, är någonting som vi tror mycket på som en form för kunskapsinhämtning och kritiskt tänkande, för att odla detta. Och innan jag släpper in och välkomnar kvällens panel här, så vill jag bara kort säga någonting om Sans, vad, vilka vi är och vad vi vill. Och Sans är alltså ett existentiellt magasin som bygger egentligen på tre grundstenar, kan man säga. Det är en naturalistisk världsbild, det är en sekulär och en humanistisk etik och människosyn. Och utifrån de här premisserna då, så vill vi föra ett existentiellt samtal och försöka ta oss an tidens stora och svåra frågor. Det kan röra mänskliga rättigheter, genus och jämställdhet, som i vårt första temanummer. Det kan röra naturligtvis frågor om kulturrelativism, kulturmöten, religionsfrihet. Det tar vi upp i ett kommande nummer i höst. Och givetvis så intresserar vi oss mycket för frågor om kunskapssyn och sanning. Vad det är, hur man når det, om man når det överhuvudtaget. Och det är viktigt att säga i det sammanhanget när det gäller den vetenskapliga bevakningen i Sans att vår ambition är att diskutera nya naturvetenskapliga rön, inte minst, i ett sammanhang som har att göra med just människosyn och etik och samhälle. Vetenskaplig rapportering finns det ju redan ganska gott om, men ambitionen här är alltså att sätta det i sitt existentiella sammanhang och fråga sig, vad betyder de här nya upptäckterna för vår syn på människan, och i förlängningen då förstås på hur vi bör inrätta samhället i olika avseenden. Det är några allmänna ord om Sans, dess ärende, publicistiska ärende. Och just området medicinsk etik är ju ett väldigt tydligt och talande exempel på ett område som där ny kunskap väcker väldigt stora och komplexa frågor som har att göra med människosyn och med människovärde, människans rättigheter och självbestämmande. Utvecklingen har gått snabbt, och frågor vi berör i det här numret har ju varit föremål för mycket debatt de senaste decennierna. Det handlar till exempel om genteknik, om stamcellsforskning, om fosterdiagnostik och om okonventionella metoder för att bli förälder, till exempel surrogatmödraskap. Men ikväll så ska vi alltså fokusera på frågan om aktiv dödshjälp, om eutanasi, som också är mycket, mycket omdebatterad. Och det är ju en fråga, liksom andra medicinetiska frågor, där man ofta kan se en tydlig skiljelinje mellan ett sekulärt och ett religiöst synsätt. Det är inte på något sätt den enda principiella skiljelinje förstås som finns i frågan. Och även om man är ateist, så är det ju på inget sätt självklart hur man vill förhålla sig till frågan. Men lika fullt så har mycket av diskussionen kommit att centreras kring frågor om en religiös eller en sekulär syn på världen och människan. Med det så har jag då glädjen att presentera kvällens moderator. Han behöver egentligen ingen närmare presentation, som man brukar säga, men det är alltså PC Jersild, som är romanförfattare, skribent och i grunden läkare, vilket alla kanske inte känner till. Och han har suttit många år i statens medicinska etiska råd, just med uppgift att hantera svåra etiska frågor relaterade till vård och medicinsk utveckling. Så välkommen upp, PC. Tack så mycket. Vi skulle prata ikväll om aktiv dödshjälp, om det är ett hot eller en möjlighet. Och jag ska bara säga två saker innan vi sätter igång
kvällens talare. Och det ena är definitionen av aktiv dödshjälp. Man brukar numera inte tala så mycket om aktiv dödshjälp. För förut så talade man om aktiv dödshjälp och om passiv dödshjälp. Men sedan några år tillbaka så brukar man bara prata om dödshjälp. Och när man säger ordet dödshjälp eller eutanasi så menar man det som man tidigare kallade för aktiv dödshjälp. Och det betyder att en läkare aktivt och avsiktligt förkortar livet på en svårt sjuk patient på dennas frivilliga begäran. Det är den kortaste definitionen på dödshjälp eller eutanasi. Vi har två stycken inledare här ikväll. Den första är Per Evert och han är lärare och författare och informationssekreterare vid den religiösa tankesmedjan Clapham-institutet. Och så har vi Torbjörn Tännsjö som är professor i praktisk filosofi och författare och som har skrivit en rad böcker och artiklar, inte minst just om dödshjälp. Och då har vi kommit överens om att Per Evert ska få inleda. Varsågod. Ja, jag vill tacka så mycket, dels för det första för möjligheten att få medverka i tidskriften Sans som en kristen röst i den tidskriften, och också för möjligheten att få bli inbjuden här och debattera ikväll. Jag har länge känt en slags uppskattning för Torbjörn Tännsjös sätt att vara tydlig och konsekvent i sin argumentation. Alla debattörer är inte det. Jag noterade när jag tittade tillbaka på min blogg nu också att jag har skrivit ett inlägg en gång där det stod "Jag gillar Torbjörn Tännsjö". Inte för hans åsikter då, utan för att han på ett väldigt tydligt sätt puffade de som svävar på målet och inte är konsekventa till sin världsbild. Med det sagt så ska jag snart hoppa över till att jag samtidigt är väldigt kritisk till hans moraliska inställning som jag upplever är både problematisk och omänsklig och bokstavligt talat livsfarlig. Jag avser att försvara två positioner här ikväll. Ett, att ett demokratiskt samhälle vilar på den bärande principen att det offentliga inte har rätt att döda oskyldiga människor. Och två, att även om vi skulle acceptera en utilitaristisk hållning så leder eutanasi till mer lidande i samhället. Om vi börjar med den första, så står världen helt enad i grundprincipen att människolivets dyrbarhet måste ligga till grund för all mänsklig samvaro och all lagstiftning. FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna, de står vi alla bakom. Kristna, muslimer, humanister, alla. Och de börjar med att säga att alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. Alltså oavsett sjukdom, oavsett friskhet, oavsett status. Artikel 3 säger att envar har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Europakonventionen om de mänskliga rättigheterna inleder med orden envars rätt till livet skall skyddas genom lag. Det gäller alla länder i Europa som har skrivit under på den. Svensk lag är ju väldigt stor och brottsbalken, för de av er som är jurister, ni vet att de inleds naturligtvis med det som är viktigast även där. Och brottsbalken inleds med orden, det är en väldigt kort lag. Den som berövar annan livet döms för mord till fängelse på viss tid, lägst 10 och högst 18 år eller på livstid. Att döda en människa är det allvarligaste brottet av dem alla. Människolivets okränkbarhet är grunden till all annan lagstiftning. Alla andra bud, alla andra lagar är underordnade den här. Det var en brittisk utredning i den här frågan för några år sedan som ställde sig entydigt avvisande till både aktiv dödshjälp och läkarassisterad självmord. Och den skrev varför. Samhällets förbud mot aktivt dödande, avsiktligt dödande, är hörnstenen i lagstiftning och sociala relationer. Det är ett opartiskt skydd för var och en av oss och för kroppsligar övertygelsen om alla människors likhet. Om vi går till läkarkåren och den etik som har legat till grund för den, alltid sedan Hippokrates dagar, så har World Medical Association två gånger understrukit att de tar tydligt avstånd från aktiv dödshjälp. Det är oetiskt för en läkare att utföra detta. Och man har också valt att fördöma läkarassisterat självmord. Det är ingenting som läkare ska utföra. Hippokrates ed säger ju bland annat, som läkare har svurit under många, många år, vad som kan skada eller göra patienten ont ska jag söka avvärja. Jag ska icke ge någon gift om man ber mig härom.
För Hippokrates visste naturligtvis att människor i lidande kunde efterfråga det. Men det ska en läkare inte göra. Och den grundläggande etiken, Hippokrates etik, handlar ju om fyra principer som en läkare ska stå för. Aldrig skada. Om möjligt bota. Ofta lindra. Alltid trösta. Eutanasi skulle innebära en brutal genomvändning i sjukvårdens syn på människan, på sjuka, på döende, de människor som behöver oss allra mest. Då skulle det förvandlas till en princip som skulle vara ofta bota, för det kan vi göra ganska ofta nu, annars avliva. Och det vore en djupt inhuman inställning. Så det finns ett unisont stöd för människans rätt till liv i alla internationella överenskommelser. Och det är ingen slump att FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna skrevs och stadfästes just efter andra världskriget. Efter de enorma brott mot människors rätt till liv som utfördes då. Dels med eutanasiprogram, dels med förintelse. De mänskliga rättigheterna måste ligga till grund för den mänskliga samvaron. De blir meningslösa om de kan kränkas så fort någon tycker att det bidrar till ökat välbefinnande i samhället om man kränker dem. Det måste vara en grundbult i både kristen tro och i sekulär humanism att skydda och värna och uppgradera människolivet. Och även humanisterna har bra dokument som grunddokument. Humanist Manifesto 2 säger bland annat: "The preciousness and dignity of the individual person is a central humanist value." Humanist Manifesto 3 säger att humanists long for and strive toward a world of mutual care and concern. The joining of individuality with interdependence enriches our lives, encourages us to enrich the lives of others. Fantastiskt bra formulering. Jag ställer upp på den till 100%. Den handlar om att vi är inte oss själva. Nog, vi lever inte för oss själva. Vi lever i en social gemenskap där vi finns till för varandra. Amsterdam-deklarationen, som är den kanske som humanisterna använder mest idag, så vitt jag har förstått, inleder med första artikeln: "Humanism is ethical. It affirms the worth, dignity and autonomy of the individual." Oerhört bra skrivning. Jag ställer upp till den på 100%. Så att jag vill hävda ikväll att skiljelinjen går inte mellan mig och de av er åhörare som är ateister. Därför att vi är alla delar i mänskligheten. Utan skiljelinjen går mellan den etik som Torbjörn Tännsjö framför och mänskligheten. Och där är vi alla delar. Så en god filosofisk grundståndpunkt är att åsikter, ståndpunkter som vi upplever som intuitivt sanna, moraliska bud som vi upplever som prima facie korrekta, de kräver oerhört goda argument för att kullkastas. Förbudet mot dödande av oskyldiga är en sån ståndpunkt och den bör ligga till grund för samhället. Den andra poängen: eutanasi leder till mer lidande i samhället. Ofta i diskussionen så talas det om att eutanasi, aktiv dödshjälp, är en åtgärd som sker vid outhärdlig smärta. Men om man tittar på den statistik som har gjorts och de undersökningar som har gjorts, så det är framförallt i Holland då, som har haft den här lagen sedan 2002, då säger Remmelink-rapporten, som i och för sig handlar mycket om före 2002, men de säger att de fall när patient beviljades eutanasi, så har den viktigaste orsaken varit en känsla av förlorad värdighet. 57% av fallen. Smärta nämndes som enda orsak hos bara 6% av fallen. Så att lösningen på det stora problemet, att människor kan förlora sin värdighet i livets avslutning, är inte att vända ryggen till dem och erbjuda dem döden. Det är att ge dem deras värdighet tillbaka. Det är aldrig möjligt att fullständigt eliminera smärta, men med rätt resurser och en omvårdande inställning så har vi alla möjligheter att göra de sista dagarna av en människas liv så goda som möjligt. Problemet med aktiv dödshjälp är att det sker i ett socialt och ett moraliskt tomrum. Alternativet är god palliativ vård. Palliativ betyder ju bemantlad. Jag tycker det är ett vackert uttryck för att den som har en mantel lägger den över den som är i nödens stund för att ge värme, för att ge omsorg. Och den som ger en sån vård, de vittnar om att patienter så gott som aldrig ber om den dödande sprutan. Den typen av vård ökar välbefinnandet hos patienten. Om Torbjörn Tännsjös etik skulle få genomslag i samhället skulle det också resultera i att samhällets syn på människor skulle skadas, människor som redan är i en utsatt position. Samtliga handikapporganisationer, alltså lyssna inte på mig, jag är stark och frisk. Lyssna på samtliga handikapporganisationer som entydigt tar avstånd från aktiv dödshjälp. De säger: "En sån lag riskerar att urholka människovärdet och förstärka den negativa synen på oss med funktionsnedsättningar och sjuka människor."
Rädslan för införande av aktiv dödshjälp är ett ständigt överhängande hot mot oss med nedsatt funktionsförmåga. Jag tycker vi ska lyssna på dem. Om samhället och läkarkåren accepterar eutanasi så påverkas patienter. Det kommer ju alltid såna här undersökningar om vilka yrken som har högst status i samhället. Läkare brukar ligga som nummer två på den listan alltid. De har en oerhörd outtalad makt över patienten. Och om patienten känner att de inte följer Hippokrates, att man kan lita på att de kommer att bota, lindra och trösta, utan kanske avliva, kommer det att skapa stor otrygghet i samhället, och det ser vi i Holland till exempel. Och det borde utesluta eutanasi ur ett utilitaristiskt perspektiv. Det finns några ord som förekommer väldigt sällan i Torbjörn Tännsjös argumentation. Vi får se vad han lyfter fram här ikväll. Men ord som omsorg, kärlek, medmänsklighet, ömsesidighet brukar vara sällan förekommande. Därför att det finns andra huvudprinciper som man vill lyfta fram. Men jag vill mena att sjukvårdens huvuduppgift är inte att eliminera lidande. Det är att maximera omsorg. Ett annat problem är att den attityden kan påverka människor att ge upp och sluta kämpa för ett gott liv. Om samhället präglas av den här uppfattningen, då kommer på något vis personal, anhöriga, vänner och mer eller mindre outtalat bygga på utsatta, svaga, sjuka människors känsla av att vara i vägen. Det kommer att göra att de blir mer deprimerade, lider mera och ber lättare om den dödande sprutan. På så vis så blir det en slags självuppfyllande profetia, dödshjälp. Jag som kristen, jag menar att människan är skapad i Guds avbild. Människan är skapad med ett syfte. Människan är skapad i kärlek. Vi har ett moraliskt ansvar. Vi har ett syfte att leva i gemenskap med varandra, med oss själva och med vår skapare. Målet är inte att maximera njutning i samhället. Målet är att älska sin nästa som sig själv. De som arbetar med döende vet att människans sista tid är ofta stort lidande, stor djup sorg. Men det kan också vara en unik möjlighet till inre helande, helande av relationer. Det är det vi behöver bygga, ett sådant samhälle. Jag vill avsluta inledningsanförandet med att citera professor Barbro Bäckfris som berättar om den goda palliativa vården som är det levande, det goda, det humana alternativet till eutanasi. Hon säger, det är att ge den döende det han efterfrågar, att bli sedd. Den palliativa vården i livets slutskede måste utvecklas än mer för att bli den trygga livshjälp som gör att rop på dödshjälp kan tystna i vårt land. En palliativ vård som tillåter den döende att få dö med livskvalitet. Det är det samhället som jag vill se och försvara och som jag hoppas att vi som kallar oss humanister på något sätt kan bygga tillsammans. Att du blir kvar då, ja, så. Kan vi så småningom kommunicera med varandra. Eller vill du stå till höger så får han plats mellan oss. Ja. Du får stå var du vill. Du ska stå där sen, jag står här redan nu då. Tack för inbjudan. Jag tror att när man diskuterar den här frågan så är det för det första viktigt att ha en väldigt realistisk syn på hur sjukvården ser ut idag och hur människor faktiskt dör idag. Annars kan det bli rätt idealiserade beskrivningar och allt för skarpa alternativ på något vis. För eller mot att läkare ska döda sina patienter som det har uttryckts här. Jag fick ett uppdrag av Socialstyrelsen att ha tittat på och skrivit om någonting som kommer att handla. Boken heter Döden är förhandlingsbar. Jag tror att det är något som är typiskt. Alltså det fanns en tid när man blev svårt sjuk, man åkte in till sjukhus. Man gick igenom en kris, man kom ut antingen ena vägen som död eller andra vägen som frisk. Det är inte så det går till i allmänhet idag, och det är framförallt inte så människor dör idag. Utan det är inte bara så att vi lever mycket längre, vi dör också mycket, mycket längre och utdraget. Och det där gör att man gör inte alltid så att man försöker hålla människor vid liv i svensk sjukvård eller i utvecklad västländsk sjukvård överhuvudtaget. Det gör man kanske i kriszoner så att säga, i triage-situationer, i katastrofsituationer. Men i den svenska sjukvården så, om man dör till exempel på, jag skulle tro att av oss som sitter här så är det åtminstone 2/3 som kommer att dö på ett sånt sätt som kan bli föremål för förhandlingar där man resonerar om när vi ska dö och hur vi ska dö. 1/3 av oss dör kanske knall och fall och liksom det är ingenting att snacka om. Men 2/3 av oss kan nog räkna med ungefär att komma i den typen av förhandlingssituation. Och sånt som då kan bli aktuellt, det är att man ger smärtlindring som faktiskt påskyndar vår död. Men i avsikt
kanske, det är ju svårt att veta avsikten som rör sig i en läkares huvud, men avsikten sägs då vara att man ska lindra plågan, men man godtar att man gör det på ett sådant sätt så att man faktiskt påskyndar döden. Det är någonting som också accepteras i den typ av etisk grundsyn som min medarbetare Per företräder. Alltså den här dubbla effekten som godtar detta. Men det är också så att man ibland låter bli att behandla, sätter inte in behandling därför att man bedömer det som att det blir ingen meningsfull fortsättning för den här patienten. Det är bättre att de får dö. Man låter den dö på vårdavdelningen, man skickar den kanske inte ens till intensiven. Eller om man nu kommer till intensiven så kommer man till en brytpunkt där man säger att det är meningslöst att fortsätta. Inte för att patienten är död, hon kan vara hjärndöd naturligtvis, då måste man enligt svensk lag stänga av respiratorn. Men man kanske stänger av därför att man bedömer att det är ingen meningsfull fortsättning för den här patienten. Det senaste steget som togs var när man från Socialstyrelsen, jag var inblandad i detta, sa att en patient som inte vill leva längre men som är beroende av en respirator för att kunna göra det har rätt att få sin respirator avstängd av hälso- och sjukvårdspersonal. Jag tror det ryms inte inom Pers typ av etik, men det ryms inom svensk medicinsk praxis. Att man har den rätten, läkarna ska då hjälpa en på det sättet att man slipper sin respirator. Det är alltså den här typen av verklighet vi lever, där döden är förhandlingsbar. Där vi för länge sedan har tagit ett steg in i att vi godtar att förhandla om saken. Och då menar jag, då handlar det om att hitta en förnuftig lösning på det problemet så att vi kan känna en rättstrygghet i detta. Vi kan veta att vi blir likadant behandlade oavsett var vi hamnar. Vi ska veta vilka rättigheter vi har som patienter. Läkare ska veta vilka rättigheter de har och så vidare. Och då har jag kommit fram till efter mogna överväganden att jag tror att någonting i stil med det man har institutionaliserat i Nederländerna, Belgien och Luxemburg är en bra lösning. Alltså att patienten får själv bedöma om hennes lidande är outhärdligt. Det behöver inte vara fysisk smärta. Det kan vara den här upplevelsen att man inte vill ruttna bort inför sina barn. Men patienten bestämmer själv om det här är ett sådant lidande hon inte accepterar. En läkare får säga att det går inte att göra någonting åt det. En annan måste intyga att det går inte att vända den här sjukdomsutvecklingen. Prognosen är sån att det går inte att bota. Läkarna har då en rätt att ge den här hjälpen. Ingen skyldighet, inte som är aborträtten att läkarna är skyldiga att göra. Men då har läkaren rätt att hjälpa sin patient när hon begär att få denna hjälp. Det kan handla, jag skulle gissa att det skulle kanske handla om 1000 fall om året. Det är inget stort kvantitativt problem. Det är ett par 1000 fall i Holland ganska konstant som lämnar livet på det här sättet efter moget övervägande. Jag tror att det här är en bra institution. Det skulle alltså bli mer säkert än det som möter oss i vården idag. Möjligheten att spara pengar genom att underbehandla patienter skulle bli mindre till exempel. Det är inte så att man kan spara pengar på att låta 1000 personer som så önskar få dödshjälp på det här reglerade, genomlysta sättet. Men idag vet vi ju faktiskt inte riktigt vad som händer i sjukvården när man låter bli att behandla gamla på vårdhem till exempel, där inte ens finns en tanke på att man ska hjärt-lung uppliva och så vidare om patienten skulle hamna i det tillståndet. Så det är min enkla pragmatiska syn på saken. Och så jag tror att egentligen bör man resonera på det sättet. Man bör granska den typen av argument som Per invände, tog upp här om att vi skulle kännas mer osäkra på något vis. Att vi skulle få en sämre vård om vi gick den här vägen. Jag tror han har fel på den punkten, men det är en enkel pragmatisk diskussion som vi kan föra. Men jag tänker inte börja med föra den. Jag hoppas vi kommer in på den i olika detaljer så småningom. Utan jag måste ändå anta den här mer moralfilosofiska utmaningen som Per reser mot mig. Att det skulle finnas någon sorts grundläggande moraliskt fel i det här sättet att resonera som jag nu förespråkar, det här pragmatiska synsättet där vi funderar över hur konsekvenserna blir för alla inblandade. Alltså finns det någon sorts väldigt abstrakt princip som istället kunde avgöra frågan oavsett konsekvenserna? Kan man säga att det här är fel eller det här är rätt oavsett hur det går för människor i sjukvården, för oss medborgare? Det finns i princip 2 olika synsätt som på något vis egentligen snuddade vi dem båda 2, men de är väldigt olikartade. Han pratade om mänskliga rättigheter, han pratade om en rättighetstradition i moralfilosofi. Det finns ju en genomtänkt sån tradition där kärnan är att vi äger oss själva. Vi får göra vad vi vill med oss själva. Så länge vi inte kränker någon annans rättigheter så ska ingen lägga sig i vad jag gör med mig själv. Enligt det här synsättet, som just är en rättighetsbaserad moraluppfattning som bygger på att människan är ett subjekt som kan bestämma över sig själv, så kan en läkare och en patient komma överens om att läkaren ska döda patienten. Det är deras ensak. Ingen ska invända mot detta. Det finns alltså en moraluppfattning som bygger just på rättigheter som leder
omedelbart till att vi måste säga ja till eutanasi. Därför att vi har den här rätten att bestämma över oss själva. Jag avvisar den uppfattningen. Jag tror att det ibland finns vad man kunde kalla, ja, ekonomerna kallar det negativa externaliteter. Alltså att det finns konsekvenser som drabbar tredje part. Även om det inte sker genom att jag aktivt skadar någon. Så om jag tar mitt liv med hjälp av en läkare till exempel. Kanske mina barn kommer till skada, andra kommer till skada. Jag tycker inte vi har den rätten. Vi äger oss inte själva på det sättet. Men alldeles klart är att i det här virvaret av moralfilosofiska uppfattningar som är i svang och där man ofta hänvisar till mänskliga rättigheter och så är det här en dominerande åsiktsriktningen. Och i mycket amerikansk diskussion kring eutanasi så avgörs frågan på det sättet. Det är självklart att vi har den här rättigheten. Vi skulle inte bli behandlade som vuxna, mogna människor om vi inte fick göra hur vi ville på det här sättet. Läkarna skulle inte betraktas som autonoma varelser om de inte fick tillgodose en sån önskan när vi har den. Jag avvisar det synsättet. Ett annat synsätt är då att människolivet är heligt. Och det är väl egentligen det som är Pers uppfattning, tror jag. Här finns en lång tradition av livets helgd som säger att det är just oskyldiga mänskliga livet. Det skyldiga, ofta tänker man ju så att man försvarar dödsstraff utifrån den här uppfattningen. Men då handlar det om att man avrättar en mördare som förtjänar döden. Men det oskyldiga mänskliga livet är okränkbart. Det innebär att abort är lika förkastligt som att döda vuxna människor som man stöter på. Det är lika illa att utföra en abort som om jag nu skulle strypa Per här inte i era ögon. Det pågår runt 30 000-tals sådana mord om året i Sverige. Det är förkastligt därför att det innebär just att läkare gör det Per säger är förbjudet. Man får inte döda oskyldiga mänskliga varelser. Det innebär också att självmord förtjänar beteckningen suicid, självmord, är också mord, är lika förkastligt som om jag återigen stryper Per. Om jag tar mitt eget liv så är det lika allvarligt som en förbrytelse mot den här idén om livets helgd. Den här uppfattningen är ju konsekvent och genomtänkt och den leder nog lika snabbt till ett nej till eutanasi som rättighetstanken leder till ett ja. Jag tycker den här är helt absurd, tycker jag, den här moraluppfattningen. Och det är ganska få som omfattar den i vårt land. Men har man den uppfattningen, då har man ju också en stor uppgift framför sig. För man måste inte bara säga nej till att vi ska legalisera eutanasi. Man måste också försöka få slut på det här att man tar folk ur respiratorer när de inte vill leva längre. Man måste framförallt få stoppa abortverksamheten. Jag tycker att den är så speciell den uppfattningen att om det här var ett moralfilosofiskt seminarium då kunde vi ägna resten av kvällen åt att försöka granska den. Men jag tycker som sagt att den är för speciell för att riktigt spela någon roll. Här lika mycket som den här extrema rättighetstanken är speciell. Så jag tror att vi egentligen är lämnade vid en diskussion på det här mer grå och vardagliga sättet där vi måste fundera över konsekvenserna. Vad skulle hända om vi legaliserade eutanasi på det sättet jag föreslår? De invändningar som jag har sett, Per var inne på några av dem, det var att det här skulle ställas i vägen, bli ett alternativ till en god palliativ vård. Belgien är vederläggningen av detta. Alltså det är sant att de läkare, Barbro Bäck-Friis och jag har käbblat till exempel i tv-debatter och så. Jag har sagt att jag vill dö genom att, som alltså refererades här som en nestor inom palliativ medicin. Jag vill bli nedsövd, säger jag, om man ska ta bort vätska och näring i slutfasen av mitt döende. Så får jag sova in i döden. Hon säger, hör du Torbjörn, jag kommer att väcka dig och fråga, vill du verkligen sova vidare? Men varför, säger jag, det är som att väcka folk under narkos på en operation. Ja, men du måste få en chans att ändra dig, jag kommer att väcka dig. Alltså det, just inom den palliativa vården finns det här benhårda motståndet. Och det gör att verksamheterna på ett sätt står i motsättning till varandra. Men det intressanta är att det finns ett land, Belgien, där man har integrerat dem. Där alltså eutanasi är en möjlighet på den här palliativa paletten. När kurativa åtgärder bedöms som meningslösa, vi kan inte bota, då går man över till palliativ vård. När palliativ vård har blivit meningslös för att patienten vill inte ha mer av den, hon vill inte till exempel ruttna bort inför sina närstående. När hon kommer till en punkt när hon vill dö, ja då får hon dö. Jag tror rent sakligt är det alldeles klart att man kan integrera, de har gjort det i Belgien, det visar att det går. Jag tror heller inte att utbyggnaden av, eller liksom legaliseringen av eutanasi skulle göra att utbyggnaden av palliativ vård måste upphöra. I Nederländerna har man haft en parallell utbyggnad av de verksamheterna. Jag tror att vi skulle fortsätta att kunna utveckla vår palliativa vård samtidigt som vi legaliserad eutanasi. Men vi skulle ha ett problem med de läkarna, det medger jag. Läs Brittons bok om hur
under vilka plågor han fick dö, därför att han mötte en läkare som just hade den här kärleksfulla inställningen att inte tillåta mamman att dö som hon ville. Så det där med argumentet om palliativ vård avvisar jag. Sen finns det här slipper du slå upp argumentet att man kommer att vidga kriterierna, att man kommer att börja missbruka det, tillämpa det på personer som egentligen inte uppfyller kriterierna, inte vill det och så vidare. Vi kan komma tillbaka till sådana argument, tänker jag, under debatten. Jag har utifrån de vetenskapliga översikter jag har sett från Nederländerna inte sett något stöd för de hypoteserna, utan tvärtom, och det, alltså på rent förnuftsmässiga grunder kan man också, tycker jag, förvänta sig att tar man det här kontroversiella steget att legalisera, ja, kontroversiellt, det är en majoritet av befolkningen i de flesta länder som vill att vi ska göra det här. Det är politiker, präster och en del av läkarkåren som motsätter sig det. Men skulle vi ta det steget så vill jag påstå att då skulle vi också behöva övervaka vad som sker inom sjukvården på ett annat sätt. Vi skulle, som man gör i Holland, tvingas registrera hur människor faktiskt dör. Och vi skulle veta mycket mer om det där. Det som utredningar har förbjudits att undersöka i Sverige, det skulle vi få kunskap om. Jag tror vi skulle känna oss tryggare med ett sådant system, och vi skulle ha rätt att känna oss tryggare med ett sådant system. Mera rättssäkerhet, mera rättstrygghet. Tack. Ja, tack så mycket för de inledningarna. Då hade vi tänkt att de två debattörerna ska få prata med varann här ett tag innan vi släpper in publiken. Så att ni kommer att få er chans, men det dröjer en stund innan vi kommer så långt. Och då är det Pers chans här att replikera på det som Torbjörn har sagt. Varsågod. Mm. Det är några saker som jag skulle vilja kommentera på, så kan vi lämna lite grann slippery slope-argument. Jag tror vi kanske återkommer till det. Man ska vara försiktig med att pådyvla andra en etisk uppfattning som inte är riktigt korrekt. Det vet ju både du och jag att det finns en gradskillnad i brotts grovhet. Det är ett grövre brott att aktivt mörda en person än att göra andra brott. Det är därför vi har olika straffskalor i samhället. Att göra en abort betraktas av de flesta som ett mindre grovt moraliskt övergrepp än att mörda en person. Så att läran om livets helgd håller nog ganska väl sträck. Vi har fortfarande inte hört, som jag sa, att det kommer nog inte att höra så mycket ord om kärlek, omsorg, ömsesidighet. Det är en viktig del i en persons döende som i alla fall jag skulle önska att ha, och som jag skulle önska att mina nära hade också. Hedonismen blir en väldigt egofixerad, egocentrerad bild av verkligheten. Och jag tror att vi alla längtar efter en mer relationell syn på döende och på levande. Frågan om man kan känna en rättstrygghet om man inför möjligheten att sjukvården aktivt kan döda människor. Så dels känner vi det instinktivt att när vi sitter i en utsatt position och läkare har en outtalad makt över oss, så känner vi oss osäkra. Det är därför som det är 6 000 personer i Holland som har rekvirerat ett kort. Det finns ju både ja till dödshjälp och nej till dödshjälprörelser i Holland. 6 000 medlemmar i den nej till dödshjälporganisationen har rekvirerat kort som de har med sig som säger döda mig inte om man skulle hamna i en sån situation. Dessutom har de fog för det. Det är så att de stora genomgångarna av den eutanasilagen kommer väl först nästa år, så vitt jag förstår det, när lagen har funnits 10 år. Men det finns vissa undersökningar som har gjorts. Bland annat så finns det en enkätstudie bland läkare i Belgien, som du refererar till, deras lag. Där var det först bara hälften av läkarna som svarade, så finns ett stort mörkertal, och de som inte svarade vet man inte av vilken anledning de gjorde det. Men av de som svarade så var det 32% som hade utfört eutanasi utan patientens medgivande. Tännsjös ståndpunkt är ju att patienten själv ska få bestämma. Men i väldigt många fall så är det så att patienten inte alls får bestämma, inte alls är tillfrågad. Och av de som inte fick medgivande var det 78% som inte hade fört något som helst samtal med patienten eller deras närstående. Sjuksköterskan hade större svarsfrekvens. Och det var det 48% som hade medverkat till att döda människor, döda patienter utan att de hade bett om det. Det finns en stor rättsosäkerhet i det här, och den är faktisk och dokumenterad. Och i Sverige har vi ju, tack och lov, inte en sån lag. Däremot så i där Statens medicinska etiska råd har gjort en promemoria, och de skriver gång efter annan att det här ska ske på patientens och eller sjukvårdens initiativ. Det finns en oerhörd risk för rättsosäkerhet
i den mest allvarliga av brottsliga handlingar, att ta, aktivt ta en annan människas liv. Vad ska vi mer ta upp? Jo, i Belgien som exempel på att det har fungerat väl, att eutanasi skulle ha kunnat inkluderas på ett bra sätt i den palliativa vården. Jag tittade på den här tidskriften som du refererade till i din artikel och såg att i artikelnumret innan så var det två forskare, Nathan Gammester och Bart van den Einden. Man lär sig väldigt mycket holländska när man studerar det här, det är intressant. Fast det är Belgien, men det är ju flamländska. Ja. De sa att det inte alls så fallet är att det har gått oproblematiskt till, utan det är endast en handfull av palliativläkarna i landet som är positiva till lagen om tillåten dödshjälp. Och att debatten som ledde fram till den här lagen var oerhört infekterad. Så att så lätt har det inte gått till. Det är en djupt problematisk fråga. Och jag är inte här för att stå och säga att ett döende alltid är enkelt, alltid är smärtfritt. Det är det ju självklart inte. Det är oerhört svåra etiska avväganden. När ska man tillåta det som du talade om, att söva en patient in i döden? När är det tillåtet att stänga av en respirator och så vidare? Det är inte lätta beslut. Men jag tror att läkarkåren, som drivs av den hippokratiska eden och den etiken, har alla möjligheter att fatta rätt beslut. Därför att om det är så att man alltid ska trösta och ofta lindra när det är möjligt, då behöver man inte ta till det här extraordinära greppet att aktivt döda en patient. Mm. Ska vi släppa in Torbjörn nu kanske? Gör så. Mm. Okej. Den här frågan om huruvida det förekommer att människor dödas trots att lagens rekvisit inte är uppfyllda, alltså barmhärtighetsdödande som man kallar det, så har du alldeles rätt när du påpekar att detta förekommer i Holland och i Nederländerna. Alltså det förekommer att läkare, det finns ju ett sätt att göra det på som är så att säga enligt regelboken. Då ger man först, man lägger patienten i djup drömlös sömn och sen ger man ett muskelavslappnande ämne så att hjärtat stannar och så registrerar man det här och det har skett enligt bokens alla regler. Men det visar sig faktiskt när man gör enkätundersökningar att det är ganska vanligt, eller det förekommer i en varierande grad att läkare framförallt ger höga morfindoser som knuffar patienten över gränsen, och de gör det i syfte att patienten ska dö. Så du har helt rätt när du säger att detta förekommer i Belgien och Nederländerna. Det finns också undersökningar från Sverige som visar att det förekommer i Sverige. Tyvärr vet vi väldigt mycket, mycket mindre om Sverige än de här länderna. Men den enda studie jag har sett antyder att det är några hundra fall om året, men det är väldigt svajigt underlag. Min mamma dog på det sättet. Hon fick en sån oerhört hög morfindos när hon var döende i hjärtsvikt, att det inte går att tolka på något annat sätt. Jag tycker inte att det var fel, men det är alldeles uppenbart att det var ett exempel på detta. Och vi vet genom undersökningar att det också förekommer i Sverige. Hur ska man se på detta förhållande? Det är också så att dessa läkare har aldrig diskuterat saker med sina patienter i Sverige innan man har gjort det. Varför inte? Ja, därför att det är olagligt förstås. Skulle de göra det skulle de också bli dömda för dråp eller mord. Den viktiga frågan här är ju inte om sånt här förekommer eller inte. Det är uppenbart att det förekommer. Utan om en legalisering av eutanasi skulle innebära att det kommer att förekomma oftare än det gör nu. Och där finns det studier då från Holland som visar att det blir mer sällsynt. Alltså man har fått ner frekvensen av detta genom legalisering. Men man har inte fått bort fenomenet. Det är vi nog långt ifrån att vi får läkare att i alla lägen registrera sina handlingar och göra det på rätt sätt. Men det är den springande punkten tycker jag. Skulle det öka frekvensen av sånt? Eller, alltså, frågan om det förekommer eller inte är helt ovillkommande. Det förekommer överallt inom sjukvården. Men så är jag också nyfiken på din, och sen om retorik. Alltså, ursäkta att jag inte säger ordet älska och kärlek om och om igen. Det är något som de ofta säger, de här tycker jag är väldigt grymma palliativa läkarna. Jag tror att man kanske möjligen kan vinna någon sorts sympati på den typen av retorik. Men jag tror inte att det klargör frågeställningarna vi diskuterar. Jag är ändå nyfiken på din grundläggande moralfilosofiska uppfattning. Du säger att man kan gradera brott på olika sätt. Mord är ett allvarligare brott än stöld till exempel, ja visst. Men nu diskuterar vi ju dödande och oskyldiga mänskliga varelser. Menar du att ibland är det inte så farligt att döda en oskyldig mänsklig varelse? Om det till exempel är abort. Men om det är ett foster som har hela sitt liv framför sig, som inte ber att få dö men som blir dödat av en läkare å ena sidan.
Å andra sidan en person som bönar och ber sin läkare att göra det och läkaren hjälper henne. Menar du att det är ett allvarligare brott att hjälpa den här människan då att göra som hon vill, att döda henne? Det är en vuxen människa. Än att abortera fostret. Jag börjar ut efter hur du tänker på den här punkten. Vad går den här idén om livets helgd ut på i din tappning? Som jag känner den så brukar man ju jämställa de här handlingarna. Det är alltid lika allvarligt med mord, oavsett om det är foster, om det är de allra svagaste eller om det är starka människor som ber om det. Ja, varsågod. Ja, man kan sammanfatta det där med egentligen vilken slags kultur vill vi bygga i samhället? Jag och de som står för en kristen människosyn vill generellt bygga en livets kultur. Jesus sa en gång att tjuven, alltså djävulen, kommer bara för att stjäla och slakta och döda. Jag har kommit för att ni ska ha liv. Och liv i överflöd. Jag menar att det alltid är moraliskt ont att aktivt ta en annan människas liv. Om det är en som själv ber om att göra det, om man gör det som ett övergrepp, om det är en som är ofödd, det är alltid fel. Jag tror inte vi ska ägna för mycket tid åt att gradera det. Däremot... Men jag vill bara veta om du graderar det. Det är bara en enkel fråga om vad du tänker i frågan. Ja, jag har inte förberett just den graderingen av det. Framförallt eftersom debatten ikväll handlar om aktivt dödande av patienter. Däremot så ser jag en motsägelsefullhet i ditt resonemang när du säger att man äger rätten, även om du inte står bakom just den filosofin, så tycker du ändå att autonomin är en viktig princip, att en människa själv bör få bestämma över sin egen död. Men det får ju inte de ofödda människor som dödas. Nej, alltså den där rättighetsetiken jag skisserar, den avvisar jag ju. Jag menar att vi måste tänka mycket mer pragmatiskt på den här frågan. Vi ska ordna det så att det blir så bra samhälle som möjligt, att de barn som föds till så goda liv som möjligt, att vi tryggt kan avsluta våra liv på det sätt som vi önskar. Men jag förstår inte att du inte har förberett frågan om graderingen av mord. Det är ju en grundbult väl i den här uppfattningen som du stödjer dig på. Att vi inte kan göra en sån gradering. Eller menar du att vi kan göra den? Du är bara lite osäker om vilka typer av mord som är mer förkastliga än andra. Mm. Ja, du får ju egentligen samma typ av resonemang. Jag har märkt att du avvisar spädbarnsmord till skillnad från Singer och andra utilitarister. Och du avvisar nazisternas eutanasiprogram samtidigt som du bejakar andra i olika typer av svåra sjukdomar. Att de får dödas. Det är väldigt svårt. Och det här är en viktig princip. När man väl har öppnat gränsen att samhället, sjukvården, får ta människors liv, då finns det ingen etiskt hållbar gräns längre för vilka liv man får ta och vilka man inte får ta. Du går längre än vissa debattörer i vissa fall och du går kortare vägen. Men jag skulle vilja veta hur du tänker. För att bara ställa den här frågan då. Det här som vi från Socialstyrelsen sa nu, att om du är beroende av livsuppehållande behandling för att kunna leva vidare så vill du inte ha den här längre. Du vill inte leva längre. Du säger till din läkare, ta bort min respirator så jag får dö. Söv ner mig först, ta bort så jag slipper kvävas, ta bort den sen. Det som nu är så att säga en lagstadgad rättighet i Sverige, är det ett exempel på mord eller dråp i din mening? Det är naturligtvis inte lika etiskt problematiskt. Vi diskuterade det här, vi hade ett samtal i Jönköping tillsammans med Christer Sturmark och en annan läkare som var för eutanasi. Och då talade vi om det här. Det som inte framkom så mycket i debatten om kvinnan vars respirator stängdes av var orsaken till att den stängdes av. Dels att hon hade smärta, men hon sa också, jag kostar för mycket pengar. Jag upplever att jag är en belastning för samhället. Och det är det samhället vi inte vill ha. Det är det samhället som en öppning för aktivt dödande i sjukvården kan leda till. Jag läste ett citat idag faktiskt av Anders Milton, som är före detta ordförande i Sveriges läkarförbund och regeringens utredare. Han sa att många patienter skulle känna sig pressade att be om dödshjälp och de bara skulle kosta massa pengar. Jag har personligen träffat patienter som befunnit sig i den situationen. De var både gamla och svårt sjuka. De ville leva, men när de kom in till undersökningen undrade de tveksamt om vi verkligen var till för att hjälpa dem. Det är det som är det viktiga här. Det finns olika gradskillnader, men inte det som är det viktiga som vi diskuterar ikväll. Utan ska vi öppna möjligheten för sjukvården att öppna den dörren och sen går utförsbacken brant? Den slutande planet finns, det har öppnats i Holland och det fortsätter att aktiveras där. Men är inte det här en naiv syn på sakerna? Jag menar, det här händer ju hela tiden. Alltså, jag håller helt med dig om. Jag tycker samhällsutvecklingen, både globalt och nationellt, går i fel riktning. Vi får ett otryggare samhälle, vi får ett mer konkurrensinriktat samhälle. Vi kan inte riktigt lita på världshälsoinstitutionerna. Om vi skulle ha något politiskt projekt där så är vi beredda, tror jag, att gå i samma riktning. Men
redan nu så uppstår ju den möjligheten att man, om man kommer in i en överbelagd sjukvårdsinrättning, att man börjar tänka att nej, men satsa inte på mig, ge mig inte behandling och så vidare. Och då finns ju ett stort utrymme att inte ge behandling. Eller att dimensionera sjukvården så att det inte finns behandling. Där finns den stora risken att leva med idag. Om det däremot finns en liten grupp av patienter som har så svåra plågor att de ber om det, att man får en rättighet att undersöka om behoven är som patienten beskriver, eller läkaren har en möjlighet att ge det. Alltså att tro att det skulle bli någon sorts strömhopp ut ur livet på den linjen, det är helt orealistiskt, medan vi faktiskt lever med den risk som du pekar på. Och skälet till att vi kan leva så lätt med den är att vi inte granskar vad som sker inom vår svenska sjukvård. Och skälet till att vi inte granskar det är den här beröringsskräcken med eutanasiproblematiken. Över min döda kropp, säger politikerna och vissa läkare. Ja. Och det är ju för att vi vill följa FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna, som säger att var och en har rätt till liv. Ingen läkare, ingen annan yrkeskår har rätt att sätta sig över människans rätt till liv. Men vi är ju helt överens om den saken. Alltså det är inte det att läkarna ska mot min vilja döda mig. Men ett sätt att tolka de där rättigheterna är ju att jag får bestämma över den saken. Läkaren får bestämma över sin gärning, jag får bestämma över mitt liv. Kommer vi överens om en viss lösning så är den acceptabel. Det är rättighetsetiken som ju naturligtvis har mycket färgat tillkomsten av den här rättighetskatalogen också. Och det är faktiskt så att i vissa europeiska mål som har drivit att det skulle vara grundlagsstridigt att förvägra människor den här rätten. Just med den motiveringen att vi har mänskliga rättigheter, vi får göra hur vi vill med oss själva. Och i det ligger också ett skydd att ingen får döda mig mot min vilja, självklart. Och just därför att det finns tydliga exempel i nutiden och i historien på att patienter har blivit dödade mot sin vilja. Det har varit så, det är uppenbart. Och nu har vi inte varit inne på nazisternas eutanasiprogram, men det är ju ett klockrent, hemskt exempel på där den retorik som Torbjörn Tännsjö bedriver, som uttrycktes i Carl Binding och Alfred Hochs bok från 1920 om att tillintetgöra livsovärdiga liv. Hur översätter man det på svenska? Ja, det finns kanske ingen bra svensk översättning. Ja. Det kan bli förmildrande när man översätter det till svenska, men ja. Lebensundverkisch. Men de förde fram ungefär samma typ av argument. Nu tycker jag vi har nått en nivå i debatten som jag hade hoppats att vi skulle slippa. Det är så uppenbart att det är att man mördar människor därför att man inte vill ha en plats för dem i samhället. Det är någonting helt annat än att en läkare ska kunna hjälpa en patient att döda. Men argumentationen som förde var exakt samma som du har. Att patienter som lider av en obotlig sjukdom, patienter som lider av kroppsligt, själsligt lidande ska granskas av en grupp på två läkare och en oberoende granskare, och att de tillsammans ska avgöra om den personen mår bättre av att få dö en smärtfri. Men var det ungefär det du tyckte att jag skisserade här att vi borde göra? Ja, det är ungefär det. Det är så du uppfattade min presentation av vad introduktionen av eutanasi skulle innebära. Men då, att patienter som är obotligt sjuka, som lider av svårt lidande, får avsluta sitt liv med hjälp av sjukvården. Får avsluta, alltså har rätt att... Men i Tyskland dödade man mördade dem ju helt enkelt, därför att de inte passade in. Är inte det en ganska viktig skillnad? Och det är också, vad gäller till exempel spädbarnsmord, som din kollega Peter Singer är för, men du tror jag är mot. Men han hävdar att där har inte barnet någon möjlighet att själv påverka sin rätt att leva, utan där är man i händerna på andra. Det är inte så lätt att patienter, att vi alltid är autonoma varelser som har full kontroll över våra liv. Vi vill gärna vara det. Och när vi är i smärta, när vi är i lidande, då är vi som mest utsatta. Men det är då vi behöver varandra allra mest. Det blir så lite av omsorg, det blir så lite av medkänsla. Jag vill ha ett samhälle med djup medkänsla. Och det innebär att vi aldrig dödar varandra. Nu är det så att nu är det Torbjörn som får avsluta den här omgången. Och nej, du har inte ordet nu. Torbjörn, du får avsluta det här. Men sen ska vi släppa in. Jag tror att nu ska vi publiken egentligen komma in. Vi har ju sagt vad vi vill säga nu, tror jag. Men du får... Jag avslutar med det. Släpp in publiken nu. Ja, okej. Okay. Då gör vi det. Och då har vi en mikrofon här som vi ska dela ut. Och då vill jag bara säga ett par saker. Att det vi diskuterar alltså, det är när en läkare aktivt och avsiktligt förkortar livet på en svårt sjuk människa på hennes
frivilliga begäran. Det är egentligen ingenting annat som vi diskuterar. Och på läkarens frivilliga, så att säga, medverkan. Ja, läkaren ska också vara frivillig, det är riktigt. Sen så är det så här att ni får väldigt gärna ställa frågor, men sätter ni igång och föreläsa så kommer jag avbryta er. Ja. Så det var som var först? Ja, jag tror det var Ellis som var först här faktiskt. Mycket bra genomgång av de olika argumenten för och emot, men en sak som ni inte berörde, Le Pen sa att det var en ökad otrygghet i Holland. Men när jag lyssnade på en holländsk läkare här i Stockholm för några år sedan som beskrev erfarenheten i Holland, en sak som var mycket intressant var att självmordsfrekvensen bland de äldre hade sjunkit. Och jag vet att min egen svärfar, eller min svärmors andra man, han tog sitt liv när han var cirka 85. Och han var inte dödssjuk, vad jag vet. Men han kände att han började tappa greppet. Och han ville förebygga på sitt eget sätt. Och att självmordsfrekvensen skulle ha gått ner bland de äldre i Holland. Och jag har också fått det från en belgisk läkare. Därför att man känner en trygghet. När det behövs kan man begära den hjälp innan man är helt hjälplöst och inte fört fram sitt önskemål. Vad säger ni om detta? Ja, då kan jag börja då. Visst, jag känner till de här undersökningarna. Även från Belgien finns ju liksom ett ökat stöd för ökat. Man säger att man har fått ett större förtroende för sjukvården när den har den här möjligheten. Det gjordes ju en undersökning på KI här, en enkätundersökning bland läkare om läkarassisterade självmord. Det är ju något som vi inte har diskuterat ikväll, men det är det som kanske är mest realistiskt som nästa steg, tror jag, i liberaliseringen i Sverige. Man frågade svenska läkare hur de såg på läkarassisterade självmord. De föll ut i tre lika stora grupper ungefär. Några var för, några var mot och en grupp var odeciderad, visste inte. Förvånansvärt många, tycker jag, som var för liksom kunde tänka sig den här möjligheten. Då frågade man de som var mot, vilket som var deras främsta argument mot. Och då sa de att de skulle förtroendet för vår yrkesgärning försvinna bland befolkningen. Det skulle hota förtroendet för svensk sjukvård om man fick göra detta. Samtidigt ställde samma frågor till allmänheten. Och där fick man ju som vanligt ett överväldigande stöd för att man vill ha den här åtgärden legaliserad. Men också ett överväldigande stöd för tanken att man skulle få ett större förtroende för sjukvården om de gjorde det. Det där är ju inget facit. Jag menar, om vi spekulerar över hur vi skulle tycka om man införde nya lagar och tror att vi skulle bli mer trygga, så är det inte säkert att vi gör en riktig bedömning av oss själva. Men att allmänheten kan göra en lika bra bedömning av sig själv som läkarna kan göra ändå, trots allt, skulle man ju kunna förvänta sig. Så att jag tror att i och med också den här ökade rättssäkerheten som ligger i att man får en annan kontroll över vad som sker, så kommer vi inte bara bli tryggare, vi kommer också ha anledning att vara tryggare. Ja, frågan var riktad till dig också om du har... Ja, en sak till om den holländska erfarenheten. De har utvärderat det själva. Det som är intressant är att en av de mest negativa kommentarerna på eutanasilagen kommer från den minister som genomdrev den. Dr. Els Borst, antar jag att det ska uttalas, som var hälsominister. Hon säger att dels att de drev igenom den för fort och att de lyssnade för mycket på politiker och på folks allmänna tyckande. På de starka i samhället, inte på de svaga som förkastade det här. Hon sa också, och det var intressant, att the medical care for the terminally ill had declined since the law came into effect. Alltså att den palliativa vården faktiskt har försämrats. Och det sägs av den minister som drev igenom det här. Vad gäller självmord... Jag tror inte det är sant. Det skulle vara, det där kan vi försöka kolla upp efterhand. Men jag tror inte det är sant. Ja. Ska vi ta angående självmordet så är det en jätteintressant principiell fråga. Vi har ett suicidpreventivt arbete på alla slags myndigheter i landet. Och man betraktar det som ett svårt problem när en allvarligt brottslig människa som vi tycker har begått fruktansvärda handlingar, när den tar sitt liv. Och man utvärderar och undrar vad har vi gjort för fel. Det vore en förvriden bild av samhället om sjukvården av alla instanser skulle möta de personerna med att säga ja, då hjälper vi dig att ta ditt liv. Sjukvården får inte ta människors liv. Okej, vi hade någon där. Om vi kan skicka mikrofonen. Ja, ja, varsågod. Ja, jag undrar om jag är mördare. Min mamma låg sina sista dagar på sjukhus.
knappt vid medvetande efter sin andra stroke, och då blev jag och min bror tillfrågade om vi ville att de skulle fortsätta med de livsuppehållande åtgärderna. Och vi har sett den här resan pågå väldigt länge, en gradvis mer och mer sluttande utförsbacke, och då sa vi nej. Och det är ingenting jag ångrar på något sätt. Frågeställningen däremot är så här. Jag tycker egentligen inte att det var rätt av min bror och mig att ta det beslutet. Det är någonting som egentligen min mamma borde ha tagit i förväg. Och jag vill själv kunna ta det beslutet i förväg. Att om jag ligger som ett paket utan medvetande, utan förmåga att, eller medvetande kanske finns, men jag har ingen som helst förmåga att kommunicera. Som jag då som lekman uppfattade som ett paket. Har jag rätt? Ska jag ha rätten att i förväg begära att nej, stäng av, avsluta? Det skulle jag vilja ha. Men tillbaka till första frågan. Är jag en mördare eller ej? Eftersom jag tillsammans med min bror bad läkarna fortsätt inte livsuppehållande åtgärder. Ska du svara på det först kanske? Sjukvården eller vi människor har ingen moralisk plikt att förlänga livet till varje pris. Vi har däremot en moralisk plikt att ge varandra maximal omsorg, speciellt i livets slutskede. Så att det ligger ingen etisk problematik, och där har Torbjörn Tännsjö helt rätt, att det ligger ingen etisk problematik i att stänga av respiratorer, att avsluta sån behandling. Därför att människor dör. Vi dör alla. För en del tar döendet kort tid, för andra tar det lång tid. Och som sagt, det här är ju naturligtvis djupt svåra frågor. Psykologiska, själavårdsmässiga, fysiska. Det är inte lätt att se en nära anhörig avlida. Jag har haft två vänner vars föräldrar har avlidit i cancer ganska snabbt på sistone. Och det är klart att det är en fruktansvärd tid att gå igenom. Men samtidigt så fick de möjlighet att ha en närhet och en intimitet och ett helande som är, det är klart att det är ovärderligt samtidigt som tiden är fruktansvärd. Så vi bör bygga ett samhälle som har ett livets kultur, bejaka livet hela tiden och inte väljer döden som den snabba utgången. Torbjörn? Jag skulle vilja egentligen berätta om hur min pappa dog och hur fruktansvärt det var just att han inte fick dö på det sättet som han ville. Att han istället möttes av den här kärleksfulla inställningen att han skulle leva in i det sista. Men förlåt om jag blev emotionell en kort stund. Jag tänkte mera på det här. Var det dråp eller mord eller inte att stänga av? Alltså, så du citerade ju brottsbalken och av den framgår ju inte. Eller jag egentligen, så är väl den närmaste slutsatsen man skulle dra där att det var det. Man berövar ju en patient livet genom att upphöra med behandling eller så. Och ibland gör man det genom att påskynda döden med hjälp av smärtlindring. Och i kanske de mest extrema fallen så tar man bort respiratorn på en patient som ska kunna leva i flera år med respirator. Saken är väl den att medicinsk praxis här har... Det var det jag menade, att vi måste ha en realistisk bild av hur medicinen ser ut från början. Och den ser ut på det här viset. Döden är förhandlingsbar i medicinen. Men juridiken har inte hängt med här på ett sätt. Och det ser vi i den Astrid Lindgren-rättegången som börjar nästa vecka. En sån total konfrontation mellan åtminstone vissa juristers uppfattning om rättsläget och medicinsk praxis. Så att jag tror att... På ett sätt, den hela den debatten för och mot eutanasi är lite fördummande på det sättet att man kan tro att det finns en sån enkel fråga att ta ställning till. Den är så oändligt mycket mer mångfacetterad. Det finns så många sådana exempel som du nämner som vi skulle behöva reglera bättre och få bättre koll på. Och där är det här med eutanasi egentligen bara en liten byggsten, tycker jag. Men viktig därför att den skulle skärpa tillsynen, så att säga, inom sjukvården. Och så tycker jag att man borde ha, som i Danmark, bindande livstestamenten. Jag tror att vi kommer att få det i Sverige. Det är också något som regeringen vill införa. Skälet att de inte har gjort det är att det har kommit med utredningar som har varit så komplicerade i andra hänseenden. Så det har aldrig blivit någon proposition. Men jag har fått intrycket av att de är beredda att införa den lagen i och för sig. Då hade vi en ny fråga. Jag skulle vilja fråga Per. Finns det något, tycker du, syfte med lidandet? Det där blev en väldigt existentiellt djup fråga. Det är ju en fråga som både ateister och kristna måste hantera. Varför finns det ondska och varför finns det lidande i världen? Och den kan man gå djupt i.
lidande. Som kristen så säger jag att ondska är inte Guds vilja. Lidande är sånt som Gud ibland låter oss människor gå igenom. Och jag tror att ni har samma känsla, även ni som inte delar min kristna tro, att lidande är fruktansvärt hemskt att gå igenom. Men när vi kommer igenom på andra sidan så har det ofta fått oss att växa som människor. Lidande i livets slutskede är hemskt. Men med hjälp av, och det har vi inte pratat om heller, att det finns så gott om smärtstillande mediciner idag så att man kan avhjälpa mycket av den fysiska smärta som tidigare var alldeles outhärdlig. Så att vi har inte alls samma problematik som vi hade tidigare när läkarvetenskapen inte hade kommit så långt. Vi har större möjlighet att lindra. Vi har fortfarande lika stor möjlighet att trösta. Och med Torbjörns perspektiv så finns fortfarande tröstandet finns inte med som så stor del. Och det skapar ett större lidande för den döende att så att säga hamna utanför, att känna att man har förlorat sin integritet, man är ensam, man vill inte vara till belastning för samhället och inte för sina nära anhöriga. Det skapar ett större lidande än det rent fysiska. Vill du kommentera det här med lidande? Ja, gärna i och för sig. Jag har en känsla av att det finns en religiös föreställning om att lidandet är positivt, så att säga, att det adlar oss, att det gör oss till bättre människor, att det har en positiv plats. Alltså jag inser, jag är inte motståndare till lidande, jag är beredd att köpa lycka för lidande naturligtvis. Så ser livet ut, det kommer inte ifrån. Men det finns en sorts normerande syn här som går ut på att det kommer till tydligt uttryck när man läser om det här med terminalsedering och så, att vissa säger att vi ska inte söva ner patienterna på slutet. Ja, kanske om de har väldigt svåra fysiska plågor eller så. Men det finns lidanden, säger man samtidigt, som vi måste gå igenom. Som patienterna måste gå igenom, säger läkarna. Det är därför Barbro Bäck-Friis inte vill söva ner mig på det där djupa, sömnlösa, definitiva sättet. Och det här tror jag är en religiös rest i vårt sjukvårdssystem. Och framförallt inom den palliativa medicinen och den palliativa ideologin finns det en tanke om det goda döendet som ska vara med öppna ögon. Det ska vara, man ska gå igenom detta lidande. Fine, säger jag då, om Barbro Bäck-Friis vill dö med öppna ögon om hon vill plågas. Men jag vill inte det, och jag tycker inte att hon ska få normera mitt lidande. Och om hon dessutom pratar mycket om kärlek samtidigt så blir det perverst, tycker jag. Jag har en fråga till dig. Ja. Hur förklarar du att många kristna börjar uttala sig för det hjälp till och med på högre nivå och organisera sig för den här rättigheten? Till och med här i Sverige vi har en biskop, en kvinnlig biskop, bravo, ja, som uttalar sig för den här. Är hon en kriminell eller är hon en bra präst? Eller? Representant i kyrkan. Tolkar frågan rätt om du frågar, är det rätt att vissa kristna argumenterar för den här utvecklingen inom de kristna? Hur förklarar du den här utvecklingen? Det är många kristna som börjar organisera sig och uttala sig offentligt för dess hjälp. Bland annat en kvinnlig biskop. Okay, jag förstår frågan. Ja, och den andra är, tror du inte att om du vägrar att hjälpa människor i din sista önskan, risken är ganska stor att vita liv av oss mycket tidigare. Älskar du mig eller älskar du mig inte? Ska jag ta min liv 2-3 år tidigare för att vara säker att jag dör som jag vill? Eller ska jag vänta att du kommer och reflektera med mig? Och skicka mig en sådan hycklare som kanske stödjer kriget och produktion av vapen. Det här är livet som... Här i Sverige det är inte så många som vill dö. Det är 1000 kanske, men inte mer. Okay, ja. Och ni trakasserar 1000 och sen... Får jag ge ett svar? Det var så lång fråga så det är svårt att ge ett kort svar. Men grundläggande principiellt är att vi är relationsvarelser, vi människor. Vi skulle vilja finnas till för alla människor. Vi kan inte det, men vi behöver finnas till för våra närmaste. Gud älskar alla människor. Gud vill att alla människor ska ha liv. Det var därför han kom. Det är hela grundprincipen. Det finns ett fall i Bibeln, och jag slog upp det av en slump eller av den heliga andes ledning när jag förberedde mig för det här häromdagen. Och det är när kung Saul ber om att få dödshjälp när han är svårt sårad i en strid. Bibeln tar väldigt tydligt avstånd från det jag säger. Det är inte rätt, det är inte moraliskt rätt.
Sen är det möjligt att det finns kristna som argumenterar i samma linje som Torbjörn Tännsjö. Då menar jag att de har gör etiskt fel. Därför att det här är inte i första hand en religiös fråga. Det här är i första hand en fråga för mänskligheten. Det är mänskligheten i alla religioner och trosåskådningar som har skrivit under de mänskliga rättigheterna. Det är hela Sverige som står bakom lagen. Det är hela läkarkåren, oavsett bekännelse, som står bakom den hippokratiska etiken. Som säger att läkare får inte döda. Jag kommer inte ihåg om du har svar på hela frågan eller om du hade någon annan. Ja, jag vet inte om... Är det något du vill säga eller... Jag känner mig inte direkt apostroferad i den frågan. Jag är inte så teologiskt bevandrad så jag kan riktigt svara på om de tänker fel eller inte. Okej, då tar vi nästa fråga. Varsågod. Ja, jag har en fråga till dig, Per. Mycket, mycket kort. Jag har genomlidit när min mor dog. Det fanns inte en människa i närheten. Hon skrek och hon bad mig att avsluta det hela. Och jag kunde inte hjälpa henne. Jag kunde inte göra den sista tjänsten som jag kan göra min katt och min hund. Hon pinade så plågat och skrek i 3/4 innan vi fick tag i en sjuksköterska som var barmhärtig nog och pumpa in ordentligt med morfin så hon fick sluta. Vad var det för mening? Vad var det för mening med hennes skrikande som jag hör i mina öron? Och jag känner mig som en svikare. Jag skulle ju tagit livet av henne naturligtvis. Det hade jag gjort med en hund. Hur kan du prata om Gud? Det är så fruktansvärt att höra detta. Varje dag ser jag i tidningen att de ber till Gud att det ska bli ett nytt liv i Libyen. I 40 år har de haft ett helvete. Och fortfarande så är det den här guden. Ständigt igen. Vad skulle jag gjort? 3/4 skrikande. Det här är ingen jävla död med öppna ögon och sådana här saker. Hon bad oss att göra något. Och vi sprang, min syster sprang genom hela sjukhuset. Vi fick tag på äntligen en människa. För de räknade inte med att det skulle bli så svårt. Vad skulle vi göra? Ja, okej. Varsågod. Jag förstår absolut den djupa frustration man upplever när man ser en älskad närstående lida. Jag förstår samma frustration som du har upplevt i en nära anhörigs död. Det gäller oss alla. Jag upplevde samma frustration när min fru skulle föda vårt första barn. Hon skrek mycket enträget att hon ville dö. Hon var mycket bestämd på den punkten därför att lidandet var så svårt. Men just i alla sådana situationer, oavsett om det är i livets slutskede eller var det än är i livet, så är lidandet en orsak för oss andra att finnas till för våra medmänniskor. Vi kan inte få bort allt lidande, det är omöjligt. Men vi kan finnas till för att ge så mycket kärlek, så mycket omsorg som det är möjligt. Det är det liksom principiella. Men får jag bara skjuta in där då? Vem polemiserar du mot nu? Du använder de här fina orden att vi ska älska vår nästa och så vidare. Är det någon som har sagt att vi inte ska göra det? Frågan är ju bara om man också ska kunna hjälpa människor att dö. Jag menar, du tryckte vid den yttersta kärlek när ni sprang där och när du led med... Jag tycker det är besynnerlig retorik att tro... Att det här är en skillnad mellan de goda och de onda, de kärleksfulla och de kalla. Finns det någonting som talar för det? Vill du säga något om det? Eller? Nej, alltså det här är oerhört svåra frågor. Ja. Det är klart att det är. Men man gör det fel om man förenklar livet till att handla om en slags vågskål mellan lidande och njutning. Och när njutningen överstiger lidandet, då har vi rätt att klippa av bandet. Utan livet är så mycket mera. Och jag vill återkomma till den där siffran som jag sa i början. Att de flesta som frågar efter eutanasi, de gör det inte på grund av smärta. Utan de gör det på grund av förlorad värdighet. Och där är något fel i samhället. Om så många människor känner att man förlorar värdighet. Man förlorar sin personlighet och sina mänskliga rättigheter. När man känner sig utsatt. Vi behöver en sjukvård. Vi behöver ett samhälle som är mer byggt på omsorg. Som är mer byggt på att man älskar sig nästa som sig själv. Det är en biblisk princip, men den är allmängiltigt gällande för alla människor av alla trosbekännelser. Okej, då tar vi nästa fråga.
Hej. Jo, du pratar mycket om livet, alltså att bygga ett samhälle för livet. Men jag känner att i det så måste det också vara så, som jag sa, att man måste kunna älska in i döden. Och här före mig så var det en som frågade, liksom, skulle inte jag kunna hjälpa min mamma att få dö? Jag jobbar just nu med ett barn som är 4 år som inte kan tala för sig själv och aldrig har utvecklat ett medvetet jag. Man trodde han skulle dö när han var ungefär 2, men han lever med människohjälp, eller hur? För vi ger honom smärtlindring, vi ger honom näring. Han lever. Och vi undrar liksom varför. Alltså för mig är han ett jobb nu. En liten människa som får omsorg och kärlek i form av livsuppehållande. Ja, men självklart också liksom värme och närhet. Men jag tänker ändå, liksom, hur kan vi hjälpa? Hur kan man få älska in i döden? Jaha. Var det, ja, vill du säga något? Ja, nej, det är en fråga som är av en helt annan dignitet på något sätt än det vi diskuterar idag. För vi diskuterar en sorts enkel problematik, tycker jag. Jag förstår inte hur Per kan få det så komplicerat. När människor ber att få dö därför att de inte längre vill uppleva mer av sitt lidande. Alla de individer som inte kan be, som inte kan tala för sig själva, det är en otroligt mycket svårare problematik, tycker jag. Och jag har inte alls samma enkla lösningar för sådana fall. Mm. Okej, ska vi ta nästa fråga då? Får jag svara? Alltså, ja, okej, visst. Jo, inför den här debatten så är det flera personer som har hört av sig till mig. Dels sådana som själva är handikappade och dels sådana som har barn som lider av olika typer av mer eller mindre svåra handikapp. Som säger att det är väldigt bra att du tar den här debatten. Det är så viktigt att du höjer rösten för människors rätt att finnas till och leva. Även om man har ett svårt handikapp. Därför att det är vi som är handikappade som känner oss utsatta för Torbjörn Tännsjös retorik. Strunta i vad jag känner. Jag tillhör de starka. Alla vi är liksom friska och starka och vi kan tala för oss själva. Den här frågan gäller de som redan är utsatta i samhället. De som redan känner att de är på en undanskymd plats. Det är de som ropar och säger, gör inte det här mot oss. Det är vi som är utsatta. Jag känner att jag måste lyssna på de människorna. Jag tycker att Torbjörn Tännsjö skulle göra det också. Men då måste jag få kommentera det. Alltså, jag vet att det finns en organiserad handikapprörelse, som du säger, som har vissa programmatiska ställningstaganden. Och sorgligt nog så har de kommit att resonera ungefär som du säger. De ser det här som ett hot mot sin existens i samhället. Det där måste man handskas med på olika sätt. Jag har handskats med det på det sättet att jag aldrig har vägrat en diskussion. Jag har haft väldigt mycket kontakt med medlemmarna i de organisationerna och också deltagit på mera officiella sammanhang och så. Och det finns väldigt många människor med funktionshinder av olika slag som känner samma oro som alla andra människor om de ska behöva dö på ett plågsamt sätt och som just försvarar rätten till legalisering av eutanasi. Så det är inte så enkelt som att man kan ha... Jag snackar inte om handikapprörelserna som politiska organisationer nu, utan jag pratar om det där du tyckte jag skulle göra. Jag har pratat med sådana människor som har den typen av funktionshinder. En intressant sak att lägga märke till med funktionshinder är ju, och det kan vara viktigt i den här diskussionen, att vi har en väldig förmåga att anpassa oss till funktionshinder. Så vitt jag kan döma av rådande lyckoforskning och så, om jag blir överkörd på Sveavägen här när jag ska gå hem, hamnar förlamad från midjan och neråt, så tar det ungefär 2 månader för mig att nå tillbaka till min normala lyckonivå. Det kan låta hisnande, men blinda människor verkar inte leva sämre liv än seende och så vidare. Så att, det finns mycket fördomar kring handikapp på det här sättet. Och då har man en känsla av att för att bekämpa de fördomarna så måste man också bekämpa den här typen av politiska reformer. Men det är missriktat, vill jag påstå. För det drabbar de egna medlemmarna lika mycket som det drabbar oss andra. De ska också dö på något sätt. Och behöver handskas med den här typen av fördomar på ett annat sätt än genom att motsätta sig kloka reformförslag. Ska vi ta nästa fråga? Per talar här om rätten till liv och det låter ju väldigt fint och bra. Men kan man tala om rätten till liv om det inte finns något alternativ? Jag tycker du förespråkar tvånget till liv i alla skeden. Ja, varsågod. Ja. Vi gör ju så i vårt samhälle att vi alltid förutsätter att människor vill leva. Även när människor aktivt går ut och säger jag är trött på livet, jag vill ta mitt liv, så gör människor
oerhört stora insatser för att rädda en människa. Varför gör poliser, brandmän eller andra en stor insats med risk för sitt eget liv för att liksom klättra upp och rädda en person som står uppe på en bro och hotar att hoppa ner och ta sitt liv? Därför att vårt samhälle är uppbyggt på den kristet grundade övertygelsen att människan är skapad för att leva. Därför behöver vi alltså fortsätta att bygga det. Stå för det på alla delar av samhället. Inte bara hos polis, inte bara hos häktespersonal som säger vi måste se till att människor inte tar men får jag också kommentera den frågan då? För att jag menar, det finns den här rättighetsetiken som jag har talat om. Och när man pratar om rätten till liv, då tror man ju att det är den man anspelar på. Men då är det ju en rätt att välja mellan liv och död förstås. Det är en rätt att styra sitt eget liv. Så rättighetsretoriken är malplacerad. Och jag tycker du har rätt när du pratar om att den här idén om att livet är heligt är en idé om att vi äger inte oss själva. Det är tvång att leva. Alltså vi måste, det är en brottslig, det är en moralisk förbrytelse att ta sitt eget liv till exempel. Jag menar, jag vet inte i vilken form du försvarar denna doktrin som jag brukar beskriva som idén om att livet är heligt. Men det normala försvaret för den, det innefattar ju också ett moraliskt fördömande av suicid. Och nu, jag tror att det finns en 3-4 frågor kvar och sen tänker jag dra sträck på den här debatten. Så vi tar de här frågorna i tur och ordning. Jo, jag har en fråga till Per här. Du var inne på det här med ovärdighet, att det är ett framträdande motiv då i Holland. Och jag vet inte hur du tänker, men kan inte ovärdighet också vara ett lidande, till och med ett ganska starkt lidande? Det är min första fråga. Om vi då tänker att det är ett lidande, och då sa du att lösningen det är ju att se till att man får tillbaka den värdigheten. Då undrar vem du anser avgör om lösningen har funkat, och vem avgör om patienten har fått värdigheten tillbaka? På ett sätt är det en ontologisk fråga om vår mänskliga natur. En ateistisk människosyn säger att, som Richard Dawkins säger, att en människa är en farkost för sina gener. Vi är inget mer än det. Vi körs och styrs av våra gener. En kristen människosyn säger att vi är skapade till Guds avbild. Vi är älskade som de vi är. Och när vi upplever att den värdigheten har gått förlorat, därför att vårt samhälle är väldigt individualistiskt, det är materialistiskt inriktat, mycket av omsorg har tappats bort. När man har förlorat den värdigheten, då är det vår gemensamma uppgift att gå in och försöka upprätta den. Och det finns så många fina berättelser, och jag ska återge någon liten i mitt avslutningsanförande på hur människor faktiskt kan få värdigheten tillbaka. Okej, då tar vi det sen. Jag ogillar ord som människosyn, någonting som man kan välja tydligen att ha det ena eller andra. Så. Och jag ogillar metaforer med stärkkrage som värdighet och så. Vad jag tror att det handlar om när människor säger att de förlorar sin värdighet, det är en sorts estetisk aspekt på sitt döende också. Att man, just det där att ruttna bort framför sina barn, det kroppsliga förfallet, det kanske inte gör ont, men man vill inte uppträda inför andra. Det är en estetisk dimension på livet. Och man kan tycka att människor inte har rätt att tänka så. Man kan tänka att samhället måste upprätta på något vis deras... Jag menar, göra dem villiga att dö på det sättet. Men jag förstår inte varför. Jag kan mycket väl tänka mig att jag inte vill avsluta mitt liv på sånt sätt. Okej. Ja. Kort fråga till Torbjörn då. Jag håller med dig i sakfrågan, men undrar... Jag tycker att definitionen av obotlig sjukdom borde vara ganska problematisk. Jag vet inte om du vill att jag tar något exempel, om du kan svara på frågan ändå. Hur du definierar obotlig sjukdom. Alltså, den ska vara obotlig med avseende på symptomen. Det ska inte finnas något sätt att bryta så att säga, sjukdomen så att symptomen bortfaller. Det är, i alla fall i Nederländerna är det inte så att du behöver vara döende i din sjukdom. Det är bara att sjukdomen tvingar på dig ett lidande. Ja, det är en medicinsk bedömning naturligtvis till sist. Och dessutom har de ju, apropå det där med slippery slope, så har man ju skärpt till kraven i Holland. Därför att det fanns ju den där föreställningen att till exempel åldrandet i sig, om man tyckte det var motbjudande, så ville man ha rätt att dö. Och då, existentiellt lidande kallas det här. Och det är klart att här är det ganska enkelt att säga åldrandet går inte att göra någonting åt. Man kan ta in en second opinion, men vi kan inte bryta det. Men ändå dög det inte. Så att jag medger att det här är ingen alldeles enkel avgränsning. Det finns vissa typer av
tillstånd som godtas och det finns vissa typer av orsaker till tillstånd som godtas. Och till sist så hänger det till sist på omdömet hos en läkare som måste bedöma att det här är jag beredd att göra. Det händer ju ofta i Holland att man inte får den hjälp man ber. Okej, nästa fråga. Ska jag få säga något? Du får vänta lite nu. En fråga till Torbjörn. Du vänder dig mot tanken på självmord. Utifrån min synpunkt så hyllar vi i övrigt vårt självbestämmande. Vi får bestämma vårt yrkesval, vi bestämmer vår partner. Överhuvudtaget är det en grundtanke i hela vårt samhälle. Och då förstår inte jag varför inte också vi själva ska kunna på samma sätt finna tekniker. Det finns ju idag en ganska omfattande litteratur hur man kan avsluta sitt liv på olika sätt. Jag har sett så många fall i min omgivning, i släkt, där jag har en oerhörd respekt för de människor som själva har valt att lämna livet. Nej, jag tog inte avstånd från självmord i princip. Vi har ju en rätt att ta våra liv i svensk lagstiftning. Vi har också rätt att hjälpa varandra att att begå självmord. Så att, och det tycker jag har ingenting att invända mot den lagstiftningen. Men som en grundläggande moralisk idé, att man har rätt att göra vad man vill med sig själv, inklusive ta sitt liv, oavsett konsekvenserna, indirekta konsekvenser för andra, det är jag inte beredd att acceptera. Jag kan tycka att det ibland är moraliskt fel att ta sitt liv om man kunde leva vidare, därför att man helt enkelt gör så stor skada för närstående. Ofta är det de egna barnen förstås. Ja. Okej. Ja, jag vill egentligen återupprepa en fråga till Per som du undvek att svara på. Det var den här mannens här framför mig beskrivning av hans mor som led oerhört och som var på väg in i döden och antagligen skulle, om jag förstod saken rätt, gått bort inom några timmar kanske. Jag skulle vilja ha ett konkret svar från dig. Är det rätt, ja eller nej, att hjälpa en person att förkorta sitt liv med några timmar om det finns en outhärdlig smärta som inte går att lindra med morfin? Ja eller nej alltså? Jag kan inte, det vore fel av mig att ta ställning till en sån sak. Principiellt är det fel att ta en människas liv. Men jag skulle hamna i samma känsla att om någon mig närstående led mycket, hade mycket ont, så skulle jag göra allt jag kunde för att lindra smärtan. Jag skulle göra allt jag kan för att finnas nära. Jag tror det vore ovist av mig att ge ett tydligare svar än så på den. Mm. Hörrni, så vitt jag förstår så är det slut på frågorna. Och då har vi kommit överens om att Torbjörn får säga någonting och sen går sista ordet till Per. Så varsågod. Ja, vad ska jag säga? Har vi blivit klarare? Alltså jag tycker när det gäller själva moralfilosofiska frågeställningen så har det ändå, tycker jag, framkommit att det kan nog vara viktigt ändå att skilja mellan den här rättighetstanken och mänskliga rättigheter och så vidare som just det som sades, en rätt till alternativ, liv, ja, men också död, att ingen ska döda mig mot min vilja, men jag har också rätt att bestämma över mitt liv. Det där är liksom en tankegång som är viktig och den ska inte blandas ihop med den här grundläggande föreställningen att vi äger inte oss själva, vi har en förpliktelse att leva våra liv väl under vidriga omständigheter. Vi får inte ta våra liv, det är en moralisk förpliktelse. Den kan naturligtvis ges en religiös överbyggnad och det beror på att vi helt enkelt har fått våra liv av Gud att förvalta bara, vi äger oss inte själva. Men den går också att försvara naturligtvis på rent sekulär grund och jag tycker den är lika orimlig hur man än försöker underbygga den. Jag tror att man, och det är ju så debatten framförallt har förts i vårt land också, man får se det här ganska pragmatiskt och man får se det som andra reformidéer som finns. Man borde tillsätta en offentlig utredning, man borde pröva, vrida och vända på de här olika argumenten, titta på erfarenheterna från Nederländerna, försöka komma till någon sorts ståndpunkt i frågan om en sån här lagreglering skulle öka tryggheten, om det skulle öka rättssäkerheten, om det skulle innebära att vissa människor, det tror jag de flesta är överens om, att det finns fall där individer skulle vinna på att få den här hjälpen. Sen kan man vara orolig, vad händer om vi legaliserar den här möjligheten? Kanske måste vi låta bli sig vissa och låta de där människorna plågas för att vi vågar inte tillåta läkarna att göra detta. Min gissning är, man kan uttrycka det så anspråkslöst idag, att om vi tillsatte den där utredningen, vände och vred på frågorna, så skulle vi nog så småningom med ganska stor bred politisk enighet och med stort folkligt stöd också kunna göra ungefär som de har gjort i Nederländerna. Jag tror dessutom att vi kommer att göra detta.
Då går ordet till dig. Ja, vi har lyssnat till två väldigt olika inställningar ikväll. Till livet, till lidandet och till döden. En hedonistisk grundsyn där döden blir en möjlighet att välja. Och en livets inställning där jag menar att gemenskapen och livet är det man ska välja i lidandets stund. Jag har försökt försvara två ståndpunkter ikväll. Den första att det är en bärande princip att det offentliga i ett civiliserat samhälle inte har rätt att döda människor. Jag tycker inte att Torbjörn Tännsjö har gett ett tillfredsställande svar på det. Han har gett försök att säga att det är okej att människor själv får bestämma. Men det är inte ett tillräckligt skäl att riva undan alla de mänskliga rättigheter, den medicinska etik som har legat till grund för läkarvetenskapen för alltid. Min andra ståndpunkt var att aktivt dödande i sjukvården även i ett utilitaristiskt system skulle innebära mer lidande i samhället. Och Torbjörn Tännsjö har i första hand pratat om det fysiska lidandet och jag har velat beröra att välbefinnandet kan beröra så mycket mer, kan vara så mycket mer gemenskapsinriktat än bara det fysiska lidandet. Jag tycker inte vi har fått några svar på varför det skulle innebära mer välbefinnande i samhället som stort, får jag prata färdigt, om man lät människor dödas. I slutet av femte Mosebok, när Gud har gått igenom hela Torah, då ställer han människan inför två livsvägar. Han säger att ni har att välja mellan dödens väg och livets väg. Och så säger han mycket kort och konkret, så må du då välja livet. Och det är det jag vill att vi ska bygga. Jag vill till avslutning lyfta fram ett exempel från Mikaela Lutman. Hon är överläkare inom palliativ vård och hon fick vårda en ung man som kom in som var döende i cancer. Han var väldigt förtvivlad. Han var inne i den fasen. Det finns ju olika faser i insikten om att man ska dö. En fas är vreden. En fas är uppgivenheten. Och det enda han sa var, jag vill dö. Och han försökte ordna en resa till självmordsklinik i Schweiz. Han lyckades inte ordna det. Utan han kom till hennes klinik och sa omedelbart, jag vill dö. Hon förklarade lugnt och stillsamt för honom att vi varken kan eller får aktivt avsluta en patients liv. Däremot så lyssnade hon och respekterade hans önskan att inte försöka leva längre än nödvändigt. Så tog bort alla livsuppehållande mediciner och åtgärder. Och det blev ett tecken på att respektera hans vilja. Sen pratade om livet, om smärtan, om döden. Och steg för steg så öppnade han upp sig som människa och släppte fram den fantastiska människa som han var, som hade dolts av den här vreden och uppgivenheten inför döden. Och så skriver hon att han sov i ett dygn innan han lugnt och stilla dog med sin familj omkring sig. Innan han somnade tog vi adjö av varandra. För mig som ändå varit med vid många dödsfall och pratat med många människor som snart ska dö, blev det en av de mest gripande stunder jag har upplevt. Istället för genvägen att någon skulle ta hans liv eller att han själv skulle göra det med hjälp av läkemedel givna till honom, fick han en lite längre sista tid, fylld av växande insikt och acceptans, till glädje för honom själv. Det har jag hans sista ord på. Och för hans familj som fick uppleva att han fick en värdig död utan lidande. Det är ett sånt samhälle som jag vill att vi ska kunna bygga tillsammans. Alla vi som kallar oss för humana människor, humanister eller vad vi kallar oss. En livets kultur som får utmana och övervinna dödens kultur. Tack. Tack. Hörrni, jag tänker inte försöka sammanfatta den här diskussionen, utan jag tycker bara att vi tackar de bägge debattörerna. Tack ska ni ha.